Hur känns det? Det känns bra. Nej, man är ju överjävligt nervös. Ja, du är sjukt nervös. Vad skulle det betyda att få ett ja idag? Jag bryr mig inte så mycket om att få ett ja. Jag vill bara inte ha ett nej. Så känns det. Stort lycka till. Tack. Kom. Kom. Jag tror att mina chanser är bra. Jag är liksom så jävla nära att få starta en karriär som artist. Alltså, man har ju drömt om sen man var noll. Hej Magnus. Hej Alexander. Ingenting kommer bli större än när min dotter föddes. Men det här är... Det är bra nära det här alltså. Du träffade mig först i den här juryn. Ja, det gjorde jag. Vi träffades upp i åren jag var där med Dominika på min soloturné. Ja. Och den där ICA-handlaren som kom in och skulle börja sjunga, det var inte mycket till artist där inte. Nej. Tjena. Tjena. Tjenare. Tjena. And baby, if you hold me, then all of this will go away. För när jag hörde dig sjunga, då hörde jag att det här är någonting som kanske Anders och Laila skulle kunna se någonting i. Där jag inte ser det. Så vi släppte igenom dig. Du klarade chorus line. You were fucked up by the blade. Och så kom vi fram till gruppmomentet. Och där blev det en riktig gubbröra. Ja. Ni vevade omkring som om det här var det värsta stubbkomiken på Norra Brunn. Och jag kan säga att någonting Idol inte är, så är det inte komik. Nej. Men Anders och Laila hade hört tillräckligt mycket av din röst för att vi ändå tyckte att vi skulle ändå ta med dig på solosången. Och när du gick upp på scenen med musikerna bakom dig och började sjunga, då var det himmelskt. Amen. Amen. Men sen kom du till första refrängen. Och då gick det över i övertänning. Take me to church, I'll push you back a dog. Och därför har vi gjort en kommit till det här beslutet. Att din insats solosången höll inte hela vägen. Så din resa Idol stannar här. Tack ska du ha. Tack för du sökte. Du är jätteduktig, bara så du vet det. Men det är ett hårt år. Vad ska man göra? Du är intelligent. Det gillar vi. Jag älskar din röst. Lycka till med era fortsatta karriärer efter det. Detsamma. Tack. Jävlar vad nära. Hur ska jag klara mig utan dig? Jag vet inte. Jag får komma ner och hälsa på. Ja, det ska du. Ja. Nej, det är klart svinsurt. Alltså, det är ju... Det är som att springa ett maraton på 4,2 mil. Och sen kommer fram till mållinjen så kommer det på att du har glömt snusdosan vid start. Så är du så jävla sugen. Då är det bara springa tillbaks. Nej, men det är en ny kula. Det är bara att börja om. Alltså. Ja, platserna är få och Magnus blir inte en av dem som får gå vidare till kvalveckan.